Hur mycket är 1 av 750 kg? Så det jag ska räkna ut delen här då. Då tar jag 750 och så sen så delar jag det här med 100. För 1 det betyder en hundradel. Så jag tar det här delat på 100. Så får jag 7,5. Och så sen enheten kilogram. Så 7,5 kg.